Så, god morgon, välkomna till en ny vlogg. Idag är det måndag och klockan är typ 28. Vi spolar går 10 i, så att jag har hela 9 minuter på mig typ. Det är så jobbigt för att nu har det blivit vintertider ännu och nu. Jag gav det för ett tag sedan, men vi har inte den där jävla klocka i hemmet som går rätt. Så jag kollar bara, jag är typ 8 minuter på mig tills jag ska åka. Så går det på mobilen bara. Det är bara en minut kvar tills klockan är 20. Och sen bara, okej, klockan är bara en minut kvar. Någon visade 34, någon visade 38. Och någon visade 35 och man bara... Pappa, ska du ändra om klockorna så att alla går efter vintertiden? Ska du fan göra så att de går likadant, eller? Ja, ni kanske inte märker det än. Men det är faktiskt november. Och jag tänkte att i år så ska jag köra på det för första gången. Jag brukar inte köra på det, men tänkte, någon gång ska man väl testa det här med. Så att det här är typ en veckas orakat. Vi får se om det blir någon skillnad eller om jag kommer se ut som en liten bot. Det blir nog bra till slut. Så jag har haft lunch förut, men också... Ja, men gud, har du haft lunch, Fredrik? Han äter faktiskt mat. Det var så kul för att ni hade, vad heter det, besöksnäring. Hon bara, alltså du har ju typ ett A. Besöksnäring. Men, jag gillar inte att sätta betyg. Så att vi kan ju sätta oss E. Men vi alla vet ju att det är typ ett A. Men det är fallet C. Men det är ändå ett A. Men vi kan faktiskt säga E+, för att det låter ju bra. Men sen... Det här är det vita, eller? Och sen man bara, alltså vad händer? Alltså kan du inte bara... Man kan inte bara ge mig ett betyg eller? Så att hon sa typ ett A men samtidigt ett E. Så jag har ett E samtidigt som ett A i betyg, vilket är lite fett och klart. Men nu ska vi hem till Linnés bro för hon har... Ska hon... gå igenom en portal, titta. Nej. För att hennes kompis har glömt massor med saker när de söp där förut, så att... Så nu ska jag hem till han och hämta saker och... Eventuellt kolla om han har något mysigt i sitt kylskåp. Jag bara, hej Daniel Schmid. Har du något mysigt i ditt kylskåp? Hej! Hej vloggen! Tja vloggen! Ska vi göra dagens Kiffy outfit? Här! Och så har vi en scarf här från... Dolce & Gabbana. Nej, från Springfield. Jaha, va? En jacka från... Man kan ju ljuga lite. Brothers. Den här vet inte fan vart den är ifrån. Vi har en... Vi har en t-shirt från Tommy H. Chinos från H&M. Svarta vita skor. Strumpor, fett oklart. Har du en strumpor på dig? Kalsonger är Nevbody. Heter det Nevbody? Newbody. Jag bara, Nevbody lät ganska fel. Är han hemma? Nej. Och nu är vi här. Och nu ska vi till det bästa av allt. Sara never bother me anyway. Nej, men nu var vi hemma hos Brolins bror och det var ganska, alltså han hade så varmt. Det var så varmt. Ja, det var så varmt och så mysigt hemma hos honom. Det är fortfarande kallt ute. Ja, men det är fortfarande kallt ute, men det har ju blivit varmare. Yes. Så det är mycket nice. Vi har gått och promenad också, varit jättehälsig. Ja, så vi har gått ända från knäppen till skolan. Hur långt kan det vara? Ingen aning, en bra bit i alla fall. Det låter som så här bra vägmärken i livet. En bra bit. En bra bit. Och fina. Mycket fin. Alltså sånt här så vill jag ha typ i min trädgård. Nej. Men det är ju typ större min trädgård. Ja. Kolla, man kan göra så här. Oj! Oh, fan, jag missade. Lita på dem. Jag kände dem där, men jag gjorde inte. Jag vet, men ingenting har gjort ut. Så att det kanske... Nej, så nu ska vi tillbaka till skolan där vi ska ha Tina och lite engelska. Sen så taggar jag redan på att åka hem och äta min kycklingtallrik med currysås. Alltså jag taggar redan mat igen. Vad var det, lunch för typ en timme sen? Faktiskt, en timme sen. Men man kan aldrig äta för mycket. Nej, vi blir inte av alla kalorier från den här promenaden. Från den här promenaden? Nej, på den här promenaden. Ja. Vi blir inte av kalorier från promenaden. Det är nice. Nej, men nu går vi här och det är så jobbigt just här där vi går.
när vi var ute i idrott, så här, när man hade idrott, så var man alltid tvingad att springa. Jag bara, ja, uppvärmning. Hon bara, uppvärmning, 4 varv, inget fuska, jag ser allt. Och sen efter uppvärmning så ska ni springa 10 varv till. Och sen ska ni göra varannan sit-ups och varannan tryckvarts och hjul och hoppa på öronen. Och man bara, men jag är lycklig att jag inte har idrott längre. Amen to that. Hallå. Men det är nice ändå, och då åt jag kycklingtallrik med pommes och currysås. Och det var så nice igår. Så att nu ska jag hugga in på det här och så dricker vi ett glas efter det. Det var bara så kul, för idag var det en tant så sur på oss på skolan så. Jag har aldrig träffat henne innan, men vi satt där i typ källaren och väntade på att datorsnubben skulle bli klar för att han var på Eber. Och så satt vi där och så såg jag att hon kom. Så jag flyttade på mina ben och bara, vill du komma fram? För jag var så artig. Och hon bara, varför sitter ni här i första taget? Ni bara sitter här i vägen. Bara, varför sitter ni någon annanstans och chillar av rast? Bara, vi sitter och väntar på Mårten. Vi satt ut med sina kontor och bara, ja, men ni ska ändå inte sitta här framför vårt, så vi ni täcker våran väg. Men man bara, var ska vi annars sitta? Vi måste ju se om han kommer fram. Och man bara, ja, men ni sitter ju bara här i vägen. Och bara, och man bara, hallå, chilla, hörru du. Så jag inte fick det på film, för att man bara, jag hade aldrig sett den i mitt liv. Men det är så med vissa personer som typ jobbar med typ skolsidan, så det är så, de träffar man inte. Men vad det är så här, bara, alltså, vem tror du att du är? Liksom, sitt inte på vägen. Man bara, men var ska vi annars sitta? Bara, ni kan väl sitta någon annanstans? Bara, men... Och hon bara, sen sitter man inte på golvet för det är ohyfsat. Och bara, var ska vi sitta? Det finns inga stolar. Så man bara... Nej, men Mårten kom aldrig. Så vi får gå till Mårten en annan dag. Alltså, men... Nej, man behöver... Det är som typ sjuksköterskan. Nej, de är där när man inte behöver dem. När man väl behöver dem så är de aldrig där. Man bara, var är ni? Men det måste jag hugga in, för skolmaten i skolan är inte gott. Så att jag måste verkligen äta. Inte lika gott som igår, men det funkar fortfarande. För att mat är alltid som godast när det är gjort. Så, då sitter jag här och pluggar. Jag ska köra lite religion. Så jag kommer aldrig förstå mig på religion. Religion är det onödigt vi har. Och sen så har vi det här besöksnäringsuppgift. Det är inte så jobbigt religionen. Det är bara att det vi gör är så tråkigt. Bara, jämför Darwins teori med någon annans teori. Och sen var det någon tredje teori. Och man bara, så jag orkar inte. Någon har sin religion, de har sin religion och jag har min religion. Och så bara, kan inte alla bara ha så? Leva i lycklig harmoni. Va, nej! Vi kan inte leva i lycklig harmoni för att jag ska veta allting om allt andra. Alltså jag bryr mig inte om andra säljer roller. Undrar någonting så kommer jag fråga någon som utövar det, men annars inte. För att nu blir det bara, jahopp, varför ska jag veta vad en buddhist gör 6 på morgonen? Nej, men alltså, jag vet inte. Jag är så klar att det snart är över dock, så att... måste ju uppgifterna in innan, så det är bara 2 uppgifter, den här plus en till. Sen är jag klar, så det ska jag skriva på. Och man måste ha 2 sidor och Fredrik har 2 meningar kvar till 1 sida, så att det är nästan klart. Och sen så har vi besöksnäringen. Som bara, det är en liten uppgift, ni ska klara på lektionen. Bara, ja. Skriv snart 1 sida. Man är depp, jag vill inte klara. För det är alltid besiktsnäringen. Bara, ni kommer klara på en lektion. Hon bara, nu ska jag ge en redovisning. Bara, nu ska jag. Hon bara, idag. Man bara,
Så nu har en halvtimme på att förbereda redovisning. Man bara, hör du, du tar det till kyl, va? Bästa känslan någonsin där man kan trycka på den här knappen. Lämna in. Och sen ladda, ladda, ladda. Och bara kyla. Lämna in. Ja! Jag slipper religionsuppgiften! Nu är det bara en enda religionsuppgift kvar tills... tills religionskursen är slut. Alltså jag kan inte förstå att snart slipper religion helt. Alltså jag kommer aldrig behöva läsa mer religion i hela mitt liv. Så, någonting jag brukar göra på kvällarna. Det är att öva och sätta på ögonfranslim för att... sätta ögonfransar för att blir det fackat så blir det fackat. Vad är det då? Men så att jag brukar sitta och göra det där för att... Det är nog innan du ska sova, innan du ska duscha, innan du ska tvätta av ansiktet och så. Så då gör du ingenting att det inte blir bra. Så jag köpte, som jag kan länka här. Eller här, eller här, eller här. Alltså jag vet inte, någonstans till min eBay-hall där jag köpte fransarna och så, om ni vill se. För att jag kände att jag tänker inte spendera mycket pengar på några fake-fransar. Nej, på riktiga fransar. Som kostar väldigt mycket på paret. Om jag inte riktigt vet vad jag gör. Så att vi började, men jag köpte typ 50 par. Det är 50 par. Både 10 varje sådana här i 5 kartonger. Ja, 50 par. För typ under 100 kronor. Vilket jag tyckte var ganska nice. Så att ja, det är inte de bästa. Men du överfall för in snitten. Sen så är det bara att köpa. Så att... Ja, det gick inte så. Vi börjar med att ta ut dem. Och sen så försöker vi. Så häng med mig och min frustration. Så jag vet inte om det syns så bra med, så det är inte så jättebra gjort, men de är ju på. Men det kan ju alltid bli bättre. Så som sagt, jag har de här för att öva, för att det är bättre att öva på fejka som kostar, vad var det, 100 kronor för 50 par och typ 300 kronor för ett par. Så jag bara, hello, I ain't gonna do that. Men tack för att ni följde med idag, glöm inte till att kommentera nere, trycka här för att prenumerera, trycka här för att höra det går med video. Så hörs vi sen, and don't forget to subscribe! Annars kommer era ögonfransar ramla av.